Välkomna. Kul att så många ville komma och lyssna idag. Jag ska prata om att testa utanför boxen. Jag tänkte att jag skulle prata ungefär 30 minuter. Och så har vi 10 minuter till lite diskussion eller till att ställa några frågor om det är någonting annat som ni undrar. Jag heter Sara Lerén. Jag jobbar och bor här i Göteborg. Jag jobbar på ett företag som heter InUse. Vi fokuserar oss på att jobba med användbarhet. Vi tror stenhårt på att nyttan uppstår i användningen. Det vill säga, en produkt som inte är användbar kan heller inte skapa något värde, kan inte skapa någon nytta. Och då är ju frågan lite, hur vet man att man skapar nytta? Man måste givetvis testa. Men varför är det så svårt det här med att testa? Och varför räcker det inte med att vi testar på oss själva, vi som kan systemet? Jag kommer börja med att prata om vad det är jag menar när jag säger testing outside the box. Vad är det för låda jag menar? Hur fungerar det där? Och sen också, vad är det som formar våran låda? Varför ser det ut så som det gör? Vad kan vi göra åt det? Det blir lite blandat, filosofi och praktik. Ja, jag pratar en stund och så kan ni ställa frågor sen efteråt. Det här pratet, det har lite sådär växt fram nästan lite organiskt under ett par veckor. Och det började egentligen med att min dotter ville leka frisör med mig. Hon är 4, snart 5. Leka frisör, det kan ju innebära ungefär vad som helst. Det vet ni som har träffat 4-åringar. Och jag tänkte så här, jag har ganska kort hår. Jag tror inte att jag är jättekul att leka frisör med. Men okej, vi kan leka frisör. Hur hade du tänkt det, frågade jag henne. Men jag tänkte med hårspännen. För det kan jag ju sätta i ditt hår. Men vi har ju inga hårspännen hemma. Jo, det har vi, säger hon. Och så tänker jag, okej. Hon springer ut i köket. Då blir jag lite rädd. Men jag tänker, okej, vi vill se vart det här landar. Hon kommer tillbaka med påsklämmor. Såklart. Påsklämmor kan man använda som hårspännen. Och det kanske också är lättare att använda påsklämmor som hårspännen. När man inte har koll på finmotoriken riktigt. Jag tyckte det var lite läskigt såklart. Men det gick bra. Så där de fastnade i mitt hår. Det kan ni se här. Det blev lite mer punkig frisyr. Men det som jag funderade på efteråt var, varför kunde inte jag göra den slutledningen som hon kunde göra? Jag vet ju att påsklämmor fungerar på det sättet. Varför tänkte inte jag på det? Varför gjorde hon det? Och så kom jag på det här med att men jag sitter i min box, jag sitter i min låda. Och då tänker jag med lådan som mina uppbyggda erfarenheter. Det jag kan och har lärt mig om världen genom att lära mig saker teoretiskt men också testa saker och ting rent praktiskt. Min låda är ganska stor. Jag har levt ganska länge. Jag har levt i snart 36 år. För mig är det lite svårare att hitta de här kopplingarna, att kombinera saker. Titta i det lilla hörnet där nere och titta i hörnet där uppe och koppla ihop de där två. För det finns så många kombinationsmöjligheter för mig. För min 4-åring däremot, hennes box är mycket mindre. Det är lättare för henne. Och göra de här kombinationerna och göra de här slutledningarna. Att okej, vad har vi hemma? Jag vet vad som finns i köket. Påsklämmor funkar jättebra. För mig är det så svårare att hitta det där. För det är en sån otrolig massa av saker och ting som finns i min erfarenhet, i min låda. Då kommer jag också tänka på Vygotsky. Är det någon som känner till Vygotsky? Några, men inte så många. Lärare känner ofta till Vygotsky. Han var en rysk pedagog, filosof, psykolog, verkade i Sovjet i början på 1900-talet. Han pratade om den sociokulturella teorin. Det här med att våra sociala miljö har otroligt stor påverkan på hur vi lär oss saker och ting, hur vi bygger våra erfarenheter och allting sådant. Och han sa det att vi ser ofta barn som är väldigt kreativa. Och jo, de har kreativ potential, men en vuxen person med ett helt liv av erfarenheter har mycket större kreativ potential. Men det där handlar om att vi uppmuntrar barn till att vara kreativa. Det är helt okej. Vi tycker att det är bra att de leker, vi tycker bra att de testar. Men det är vi kanske inte så bra på
i arbetslivet eller i skolan heller för den delen. Är det okej att misslyckas? Är det okej att testa och fallera? Jag skulle nog säga att oftast är det inte så. Vi som vuxna blir snabbt väldigt otränade i att jobba kreativt, att kombinera, göra galna lösningar på saker och ting. Och för fem lösningar som vi tar på som kanske är kassa, så kanske en är bra, men den kanske är helt briljant. Men vi tappar det där. Och det är svårt för oss. Och samtidigt, den här erfarenheten som vi har, den hämmar oss. Därför att vi vet så mycket om hur saker och ting funkar, och då kan vi inte tänka oss att det kan fungera på ett annat sätt. Men vi har stor kreativ potential. Det gäller bara att vi ska utnyttja den på något sätt. Och det kanske också är att vi kanske inte klarar av det helt själva. Vi kanske behöver hjälp. Om vi kombinerar det som vi vet i våran box med någon annan persons box som också är stor, då kanske vi kan komma på någonting helt fantastiskt istället, som vi kanske inte skulle kommit på själva. Den här resan till att färdigställa det här föreläsningen, den tar oss nu till Gran Canaria. Lite otippat. Men vi var på chartersemester. Första gången någonsin. Jag har varit rädd för det med chartersemester ganska länge. Men vi vågade. Vi åkte till chartersemesterns chartersemester. Gran Canaria. Och när vi är på Gran Canaria så hör jag talas om att det finns en kafékedja på Gran Canaria som heter Café du Paris. Och då hade man kanske kunnat tro att det var en fransos som hade startat det här. Men det är det inte. Det är en svensk som har startat kaféer på Gran Canaria som heter Café du Paris. Tydligen så säljer de väldigt bra av sina med smörgåstårtor. Det är tydligen väldigt poppis på Gran Canaria. Men så var vi ute och så hade vi tänkt att fika och så såg jag, Café du Paris. Jag måste ju gå dit, jag måste ju se vad finns på Café du Paris. Och så visade det sig, i januari på Gran Canaria så kunde man köpa semlor. Det var ju helt fantastiskt. Jag tänkte, jag måste ju testa en spansk semla. Hur har de tolkat? Är det en riktig semla eller är det någonting annat? Och jag tänker, den kan inte vara sämre än den där semlan som jag åt i Stenungsund för några år sedan, som var rosenbröd, spraygrädde och en skiva marsipan. Det kan liksom inte vara sämre. Så att jag känner ändå att jag har varit med om den sämsta semlan i mitt liv, tror jag någonsin. Det här måste vara bättre. Jag får semlan. Nu har jag ju ätit lite på den här, så nu ser det inte riktigt så fin ut som ni gjorde från början. Men det är en bra semla, det är vetebröd, det är grädde, det är mandelmassa och det är 20 grader och det är sol. Så det känns riktigt schysst att äta en semla på det här sättet. Men det som var och som lite sådär förbryllade mig var att jag fick kniv och gaffel. Det kände jag först. Först så kändes det helt fel. Och så funderade jag, varför känns det fel? Jo, för att jag är så himla van vid att äta semla med sked. För det är så man gör. Är det någon som har ätit semla med kniv och gaffel? Gaffel. En. Bara gaffel. Och en med kniv och gaffel. Men de flesta har bara ätit med sked. Eller med händerna. Eller med händerna. Det funkar också såklart. Men om man ska använda bestick så är det oftast sked. Och kanske också sån här äckla liten sked. Det är ganska svårt. Och jag tänkte att det var någonting som tog emot lite. Min kulturella låda, jag är van vid att äta med sked. Men det kändes lite för löjligt att gå och be om en sked. Så jag äter med kniv och gaffel och jag inser att det är så mycket lättare att äta den här semlan med kniv och gaffel. Och det krävdes en spansk servitör för att fatta det här. Som inte har min kulturella bakgrund. Av att hålla på att äta semla. Han ser det här bakverket och han tänker, det är klart man måste äta med kniv och gaffel. Hur ska man annars kunna äta det här monströsa bakverket? Och det är det där som kan hända när man låter en person från en annan kultur titta på det som vi gör. Den personen är inte alls hämmad av att ha ätit semlor i årtionden, utan kan komma på någonting helt annat. Och det är det där som kan hända. När man testar någonting utanför boxen så kan man få en input som man inte alls väntade sig och som kan vara riktigt bra input. Ett annat exempel på det här med att testa utanför boxen. Någon som ser vad det här är för miljö? Telefonen. Ja, precis. Och det där är Silicon Valley.
de är ju ganska inflytelserika. Det är jättemånga företag som verkar där. För några år sedan så var det jättetrendigt att man skulle testa helst på sina egna far- och morföräldrar om man hade dem i närheten. Men om de inte fanns så kunde man testa på andra pensionärer. Och det initiala syftet med det, det var att man tänkte att om vi gör det så enkelt att en pensionär kan klara av det, så borde vem som helst kunna klara av det. Jag har lite skratt här. Ja, precis. Så då tänkte man, vi testar på dem som inte är våran tänkta målgrupp. För att se till att om vi liksom dummar ner det tillräckligt mycket så att pensionärerna klarar det, så klarar vem som helst det. Så då är vi safe, då är det användbart, då är det användarvänligt, det blir jättebra. Men det som hände när man verkligen testade på de här seniora personerna, de här pensionärerna, de här far- och morföräldrarna, det var att de med sin enorma erfarenhet, personer som har levt i 80-90 år, har ju otrolig kreativ potential. Och vissa av dem väldigt orädda också och kunde komma med de här kreativa lösningarna. Kunde säga att, men varför har ni inte gjort så här? Och de sådär, oj, men ja, nej, det borde vi ha gjort. Man fick väldigt mycket bra feedback som man inte hade räknat med. Och jag tänker att det kanske är det här med att gå liksom lite varvet runt. Vi börjar som barn, då har vi ganska lite erfarenhet, men vi är helt orädda. Och då är vi kreativa hejvilt. Vi kladdar och vi testar och vi håller på. Sen blir vi vuxna och då börjar vi bli lite rädda. Våran sådär frontallob börjar kicka igång. Vi känner skuld och skam. Vi blir kanske bestraffade när vi gör fel. Och då vågar vi inte, även om vi har den kreativa potentialen. Och sen när vi liksom kommer varvet runt och blir gamla, då kanske vi lite så här struntar i det här med att vi är rädda. Eller vi kanske inte är så rädda längre. Vi kanske tycker så att liksom, jag har levt ett helt liv, jag har inget att förlora. Och då kanske jag kan vara mer kreativ igen. Tänker också det när man inte jobbar längre, när man inte är fast i det här med att arbeta 8-5 varje dag. Utan kan styra sitt eget liv. Då kanske man också blir bättre på att vara kreativ. Det är ytterligare ett exempel på vad som händer när man testar utanför boxen. Och det här med att utbyta idéer med andra. Det är ju en av de saker som gör oss unika som människor. Apor använder ju verktyg. Apor har komplexa sociala relationer till varandra. Apor kan lära sig nya saker som de kan liksom lära sina ungar och så vidare. Men det sker aldrig ett utbyte mellan olika flockar. Det är det som gör oss människor unika. Vad gäller det här med kreativitet, innovation och idéutbyte. För vi byter idéer mellan våra olika grupper. Det har vi gjort jättelänge. Redan innan vi började med jordbruk så bytte vi idéer med varandra. Och det har ju varit en av nycklarna till vår evolution. Det var till vår tekniska evolution framförallt. Hur många här är det som känner er nöjda med hur ni testar saker i era organisationer? En. Två personer. Ja. Jag kan ju bli lite så där ledsen över att vi inte testar mer än vad vi gör. För vi vet inte om någonting är bra förrän vi faktiskt har testat det. Och man kan ju vara lite rädd och tycka att det där testningen är lite jobbigt. Och så är det också det, vi sitter där i våra boxar och de som utvecklar webbsidorna, de testar dem också. Och titta, nu gick testfallen igenom. Kolla vad bra. Och jag är så nöjd och vi är duktiga och det är bekvämt i min låda. Men då får du ju inte den här viktiga feedbacken. Och många kanske tycker att det känns lite jobbigt. Ja, jag vet att det finns Google Analytics och jag vet att vi kan spåra saker och ting. Men vad ska vi spara all data? Hur ska vi göra med det här? Det känns liksom väldigt big data. Men jag säger, det är inte alls det så det behöver vara. Det är inte big data. Det är small data. Eller framförallt right data. Man ska inte hålla på att testa i onödan på massa användare. Nu citerar jag en gammal usability-guru som heter Jacob Nielsen. Han säger att med 5 testpersoner så kan du komma åt 85% av användbarhetsproblemen i ett system, i en produkt.
Och det stämmer ganska bra. Han har gjort väldigt mycket forskning i det här. Det finns ytterligare personer som har forskat ännu mer, men det stämmer rätt bra. 5 är en bra siffra. Sen ska jag tillägga så att det här har väl missbrukats lite grann. Och att man då har tänkt att ja, om vi bara testar på 5 personer en gång så är vi klara sen. Men det där gäller ju att det är 5 personer per iteration. Det vill säga om du har en, om du har en webbsida, du känner att den här, nu är den så att du vill testa den. Du testar den på 5 personer, du får in massa feedback, du gör massa förändringar, då behöver du testa den igen på 5 personer. Och då helst på 5 andra personer för att få den riktigt bra feedbacken. För det är det där, du blir vana väldigt, väldigt fort. Det är lite farligt det här med att ha referensgrupper, för de kommer också lära känna systemet och bli familjärt med och tycka det är lite mysigt och ja, det funkar inte så bra, men jag känner mig ändå ganska trygg och det känns bra. Så att, ja, 5 personer åt gången, det räcker absolut. Men när du gör förändringen så behöver du ju testa igen. Så inte big data, small data, smart data, right data. Det här är någonting som jag ganska nyligen har lärt mig av min kollega Ingrid som sitter här. Kanonmodellen, som jag tycker är ganska fiffig. Om man nu ska testa sin webbsida så kanske man också ska fundera över vad behöver vi lägga mer och mindre tid? Vi kanske inte behöver testa allting lika mycket. Vi kanske behöver dela upp det och vara lite smarta där också. Kanonmodellen går ut på att det finns det finns nödvändig funktionalitet som uppfyller våra basbehov. Men även om vi lägger mycket tid på att försöka göra det riktigt bra så kommer folk inte bli mycket gladare. De kommer bli missnöjda om det inte finns där. Men de kommer inte tycka tjoho om vi gör det riktigt bra. Ett exempel kan vara kontaktinformation på en webbsida. De blir skitförbannade om det inte finns. Men man kommer inte säga halleluja om den är riktigt, riktigt bra. Om vi ska testa den så kanske det räcker med ett testfall eller liknande. Att man testar att det går lätt att hitta. Och så kan det vara bra med det. Men sen finns det ju också förväntad funktionalitet. Som är uttalade behov. Det kan ju vara till exempel sådant som sökfunktionalitet. Om man har en webbsida där man presenterar mycket data. Så kan det ju vara filtreringsmöjligheter. Och det är sånt som ju mer vi gör, ju bättre vi gör det, desto nöjdare kommer folk att bli. Och det vill vi ju. Det är det som är våran hjärtat i våran produkt. Hjärtat i våran webbsida. Och den behöver vi jobba med. Den behöver vi förmodligen testa lite mer på. Och se till att det funkar med lite olika testfall och sånt där. Sen har vi det här med attraktiv funktionalitet. Outtalade behov. När man plötsligt tillfredsställer ett behov som någon inte visste att de hade. Det är då man skapar riktigt sådana produkter som det pratas mycket om. Ett exempel, Hemverket. För några år sedan så var det otänkbart att man skulle sälja sin lägenhet utan mäklare. Eller det fanns väl folk som gjorde det helt själva. Men här har vi då nu en webbsida som bara tar 10 000. Och du gör en hel del av arbetet själv istället. När det kom så var det ju helt nytt. Det var ju revolutionerande. Och det täckte ett outtalat behov som inte fanns. Nu är det lite mer legitimt och nu vet man att det finns. Men om man ska komma åt den där typen av funktionalitet så behöver du nog ta hjälp. Då behöver du nog titta utanför din egen miljö. Det här med att testa den förväntade funktionaliteten, den som är lite kanske core-funktionaliteten i vår webbsida. Då är det ju det här med att då behöver vi gå till våra slutanvändare. För våra systemutvecklare kan inte vara representativa slutanvändare. Det kan inte produktägare, det kan inte interaktionsdesigners heller. Vi behöver gå till där det händer. Om man pratar lean manufacturing så finns det ett ganska bra begrepp som kallas för Gemba. På Toyota till exempel så där är Gemba fabriksgolvet. Om det är så just att man tittar på det här med effektiviteten i verkstaden. Så alla cheferna, de går på sådana här Gemba walks. Då går de ner till fabriken och så går de runt och tittar. Och försöker att identifiera waste, jobba med det här med continuous improvement, ständiga förbättringar. Men om man förstått det där, du måste gå dit och se vad det är som händer där värdet uppstår.
De är lite häftiga, sådär, Toyota. De hade en produktägare som skulle jobba med någon typ av station wagon som skulle framförallt sälja i USA, hade man hoppat. Då reste han till USA. Och så var han där i 3 månader. Och så åkte han runt. Dels så körde han massa amerikanska station wagons av olika slag. Sen hängde han med andra som var runt och körde station wagons. Men 3 månader för att förstå behoven. För att förstå hur det skulle funka för att kunna ta fram en riktigt bra station wagon själv. Har ni sett Undercover Boss? Ja. Ja, de flesta av er har sett det, men inte alla. Då förklarar jag vad det är. Undercover Boss är ett jätteamerikanskt program. Det handlar om en sån big boss, högsta chefen på gärna ett stort företag, klär ut sig, låtsas vara praktikanter och liknande. Och går ner dit, längst ner i näringskedjan i företaget. Kanske på i någon butik eller i någon produktionslida eller på någon helpdesk eller liknande för att se vad som händer. Oftast blir de väldigt chockade. Det är en väldigt omvälvande upplevelse för de har ingen aning om hur det ser ut i verkligheten. Det som är häftigt också är att de blir faktiskt väldigt kreativa. De börjar tänka, ja, men hur kan vi lösa de här problemen? Och de blir kreativa på ett sätt som de nog inte hade blivit om de bara hade fått andra informationen. Och det är för att vi är lite programmerade på det sättet. Vi funkar mycket bättre vad gäller förstahandsinformation. När vi verkligen får uppleva det som händer. Om man har en webbsida så kanske det inte skapar så hemskt mycket extra värde att gå ut och sätta sig i soffan med någon och surfa. Sen kan man också riskera om man sitter bredvid någon när den använder en webbsida så kan de bli lite självmedvetna och det kan bli lite jobbigt. Men likadant där så kan man vara lite smart. Nu för tiden så finns det olika typer av tjänster för webbtester. Till exempel Tweaky. Där du får hjälp med att sätta upp testfall. Du får hjälp med att hitta testpersoner. Du får testresultaten presenterade för dig. Det är som en film där du ser hur användaren rör musen och vad den klickar på. Och där användaren också berättar hur den tänker och hur den resonerar kring saker och ting. Men Tweaky är ett exempel på hur man kan vara smart i att göra det här. Då behöver du inte sätta upp en egen testorganisation. Du behöver heller inte leta upp den egna testpersoner om du inte vill det. Så likadant där, det kan du också vara smart. Att hitta ut och faktiskt gå till GEM och faktiskt gå dit där den riktiga användningen sker av din webbsida. Om vi sedan tittar på det här med den attraktiva funktionaliteten, det här som täcker outtalade behov, det där som är innovation, nytänkande, då är det förmodligen så att vi behöver gå utanför vår egen verklighet och gå till någon annan för att få hjälp med att komma på de riktigt bra sakerna. Lego är ett väldigt bra exempel på ett företag som har jobbat väldigt smart med innovation. På 90-talet så var Lego nära att kursa. För de blev utkonkurrerade av tv-spel och dataspel. Men det som de gjorde då, det var att de började fundera. Okej, vi behöver hitta på något nytt, men vi är inte så bra på innovation. Vi har de här bra Lego-klotsarna och det är en jättebra leksak, det är en bra produkt. Men vi måste komma vidare. Så man började samarbeta med MIT, Massachusetts Institute of Technology, som jobbar väldigt mycket med innovation. Man hade ett projekt som pågick i ett par år med 7 personer från MIT och det resulterade i det här, Lego Mindstorms. Vet ni vad Lego Mindstorms är? Mm. Det är ju robotar. Som du själv programmerar, som du själv bygger, som du själv programmerar. De blir bara mer och mer avancerade. Det här är väl de senare versionerna. Den har ju ett eget wifi som du kan koppla upp till och det är jättehäftigt. Lego Mindstorms var från början tänkt att bli en pedagogisk produkt. Men det blev någonting helt annat. Att produkten överhuvudtaget kunde skapas var det här samarbetet mellan Lego och MIT. Det som hände sen var att efter att man hade släppt Lego Mindstorms, och det gjorde man genom en sån här webbaserad kampanj. Efter 3 veckor så hade man 1000 användare. Ett gäng av de användarna var hackers, så de hade hackat programvaran.
och gjort den bättre, som de tyckte då. Lagt in lite nya funktioner och sådär. Och när Lego upptäckte det här, då stod de ju inför ett vägskäl. Där man funderade, okej, ska vi gå åt det hållet och säga nej, nej, nej. Så får man inte göra med våra grejer. Man får inte kolla på och hacka våra grejer. Eller ska vi gå det hållet och säga, ja men vad bra att ni har förbättrat. Vi ser en otrolig potential i att ni faktiskt hjälper oss, ni är våra slutanvändare. Och lyckligtvis gick man i den riktningen. Man sa, okej, bra, då kör vi på det. Och det som hände då med de här nya förbättringarna som fanns i programvaran, då nådde man helt nya målgrupper som man inte hade nått med den gamla versionen. Och det har man fortsatt med. Man har fortsatt att bjuda in sina slutanvändare. Så dels så samarbetar man med MIT, helt annan kultur, helt annan organisation för att hitta på en riktigt bra produkt. Och man testar på sina slutanvändare. Det var inte tänkt så från början, det var inte tänkt som ett test, men det blev ett test. Och användarna fixade grejerna själva. Det är ju helt fantastiskt. Det hade varit korkat att inte utnyttja det. Och Lego Mindstorms är ju otroligt populärt. Och man har fått nya målgrupper, framförallt äldre personer, personer över 18. Det var mest tänkt som någonting för barn och tonåringar i, som ett pedagogiskt verktyg. Men det blev inte det, det blev någonting annat. För att man kunde titta utanför sin egen box. Om vi ska summera lite. Vi sitter ju i våra boxar. Boxarna består av våra erfarenheter. Och när vi är små så är boxen ganska liten. Och då är det inte så svårt att göra de här kopplingen att vara kreativa. Vi uppmuntras till att vara kreativa. Ju äldre vi blir, desto räddare blir vi för att kunna... vi blir rädda för att misslyckas helt enkelt. Och det hämmar oss, även om vi har väldigt stor kreativ potential i all den erfarenheten som vi har. Vi måste titta utanför vår egen låda för att få riktigt bra input. Det kan vi göra genom att samarbeta med andra kulturer. Då kan vi få massa spännande input. Andra åldersgrupper, personer som kanske inte är i den målgruppen som vi har tänkt för våran webbsida eller våran produkt. Vi ska testa såklart. Vi ska testa smart. 5 personer så kommer man åt ungefär 85% av användbarhetsproblemen. Och man ska tänka på hur man testar. Vilken funktionalitet är det som är våran core-funktionalitet? Och hur ska vi kunna hitta innovationsmöjligheter? Då behöver vi titta utanför lådan och ta hjälp av andra. Så som till exempel Lego gjorde när man samarbetade med MIT och att man faktiskt tog nytta av den kraften och den kompetensen som fanns hos de användare som började testa och använda Lego Mindstorms. Det var allt från mig för idag. Är det någon som har några frågor? Som undrar någonting? Eller vill diskutera? Det är ganska stort.